hoppa som horan. Han har en apa som horan. Apa som horan. Han har en apa som horan. Han är en misslyckad hallick med smak för guld och metallik. Men det finns djur i hans sängar, så han tjänar utkast med pengar. Han tjänar utkast med pengar. Han har försökt med sardiner, hyenor och med delfiner, med snäckor, musslor och gädda. Men då blev kunderna rädda. Ja, då blev kunderna rädda. Apa som hora. Han har en apa som hora. Apa som hora. Han har en apa som hora. Och när han ska sälja flickor, då är det kunden som sticker. Hans enda prostituerad får gå förklädd och maskerad. Får gå förklädd och maskerad. Apa som hora. Han har en apa som hora. Apa som hora. Han har en apa som hora. Att sätta på en gorilla kan få en blind att må illa. Och köra franskt med schimpanser, då väljer folk hellre cancer. Då väljer folk hellre cancer. Att ridas av en morkatta får knappast kunden att skratta. Och det finns ingen i stan som köper sex av en papillon. Som köper sex av en papillon.